Vart blir den rullar till tredje loppet och gris åkeri gruslopp och november montén. Och efter två strykningar så har vi bakom startbilen 8 stycken hästar och ryttare. De har 100 meter till start. Där släpper bilen iväg fältet. Briljant. Madrick invändigt försöker att försvara sig. Gör också så. De kommer in på bred front in mot svängen. Dekanen K pressar. Tar över kommandot där utvändigt på Lycrates Face. Där har vi också med Fox Pride som fjärde. Vi backar ner. Gör Sign Me Up To. Fram invändigt finns Global Tailwind. Där finns också utvändigt Viktor AU. Framför där Kalashnikov. Ut ur svängen med Dekanen K främst kommer upp till passering 500 meter följs av Briljant Madrick. 500 meter avverkar vi där på en 10,6. Som tredje finns Polycrates Face, som fjärde har vi Fox Pride. Invändigt smyger Kalashnikov, där finns också Global Tailwind. I ett andra spår Sign Me Up To avslutar på innen Viktor AU. Då pressar Polycrates Face mot ledande. Dekanen K ser ut nu med 13 meter kvar att ta över kommandot. Upp som tredje finns Briljant Madrick som nu går ut i ett andra spår. Ger rygg åt Fox Pride, fram invändigt Kalashnikov. 1000 meter har vi avverkat där på 1.12,8. Bra klös i grejerna när vi nu ska ut på slutrundan. Polycrates Face vi har på utsidan. Briljant Madrick invändigt. Dekanen K. Där bakom tassar Kalashnikov. Fox Pride på väg i spåren. Sign Me Up To med där invändigt. Global Tailwind Viktor AU sladdar. När vi nu har dem med 800 meter hem ut på den sista bortre långsidan. Polycrates Face närmar sig där bakom på utsidan nu. Briljant Madrick. Vi har där i tredje spår Kalashnikov. Försöker att förbättra sig. Så även Fox Pride. Vi har där i spåren Sign Me Up To 1500 meter 13,1. Två hästar har lämnat de övriga. Vi har där framme med Polycrates Face. Briljant Madrick på utsidan. Upp där som tredje Kalashnikov Sign Me Up To. Vi har dem nu i mitten av slutsvängen. En längd till godo. Det har Polycrates Face. Briljant Madrick försöker att utmana där bakom. Som tredje har vi Sign Me Up To. Kalashnikov som strider om den platsen in mot upploppet nu med 200 meter hem. Polycrates Face vi har där på utsidan. Briljant Madrick. Polycrates Face upp på utsidan. Briljant Madrick. Polycrates Face fortfarande med näbben främst. Vi har Briljant Madrick som utmanar. Vi har här in mot mål 1. Briljant Madrick. Carré vinner före 3 och 8. Välkommen till vinnarcirkeln, grattis! Tack så mycket! Vilket race! Ja, ja, den är fin. Hon gillade inte så mycket isbana, lite dyrt i lopp. Det blev ingen ledning, men du valde att ligga lite still och sen gick du ut. Var det, har du kunnat vila i rygg på sista långsidan, eller? Ja, hon är lite låt idag. Inte så mycket motiverad, men det är okej. Okay. Han är smart häst. Frankrike är en gammal och vill inte så mycket jobba, men så fin. Du jobbar in honom sista biten? Ja, ja, ja. Den första gången kanske komma på minus 5-6. Kanske därför lite chockad idag. Men är bra. Perfekt. Det är Kevin. Ja, ja. Jag vill den seger få personell på bana och lite problem på första lopp. Och jag vann för det. Grattis. Så, tack så mycket. Har vi Kevin där? Kevin, en liten kort berättelse. Hur hamnade den här hos dig? Oh, that was great. Jonathan did very well. We are both really happy. That was the goal of the year. Because the horse came really late from France. And he got sick in the beginning of the year. So we take your time. And now we have the prize pack. Which good preparation you do with him? I try. It's not easy. He's old. He has some problem before. I have to be careful, but he's a fighter. He's old like me, but we are fighters, all of us.
Congratulations. No, tack så mycket igen.